Jag heter Maria. Vi sitter här nu på Storsjö strand mellan Alingsås och Vårgårda. Vi har haft en process här i vår församling där vi har byggt en ny lokal för vår församling på ett naturnära område. Alltså en del ser den här platsen för att fylla på sin gudsrelation och komma närmare Gud. En del känner att kanske man vill ha det som ett socialt, att man träffar vänner och nära. Vår församlingens dröm är att alla ska känna sig välkomna på den här platsen. Då heter jag Lena Johansson och jag är beställare här utav alla möjliga produkter i den här församlingen. Vi beställer det mesta ifrån skurtraser till nattvardsvin faktiskt. Vi har gjort stora beställningar på städvagnar och dammsugare. Men beställer också det här återkommande med papper och förbrukningsartiklar. Att beställa via webben är ett smidigt sätt för att man kan sitta hemma och göra det. Det är ju smidigt att ta det mesta från ett ställe i och med att det kommer hit. Man behöver inte köra massa resor fram och tillbaka utan man kan få det till dörren och så bara lasta in.